jävligt kallt kan jag säga. Ja, en kall vår tillsammans med min sjukskrivning gjorde att vi kom sent iväg på resa. Men den 26 maj då bar det väg ner till Travemünde och Lübeck. Där vi stannade till på en camping. Helt underbar försommar. Här är det lite möjligt för som en, jag lovar det var varmt och det var gott. Och en helt underbar camping. Det allra bästa med campingen var faktiskt maten. En underbar italiensk restaurang med en pizza som var wow wow. Och här deras ännu bättre om som möjligt lasagne. Och ett gott pris för att rött var in till det. Mycket trevlig camping. Buss eller tåg eller man kan gå också in till Travemünde som är otroligt vackert, gulligt. Verkligen havsnära. Eller stannar tåget bort till Lübeck. Det tar inte många minuter det heller. Lübeck som är ok tycker vi. Lite för turistiskt men många gillar det. Sen hem och städa bilen. Det ska gå fort för snart ska jag iväg igen. Så knappt en månad senare. Då bara återväg till vårt andra hemland. Tyskland givetvis. Frun kör. Jag är fortfarande lite skakig. Sjukskriven som ni vet. Hon kör bra. Och hon kör väldigt bra så vi hamnar i Friedrichstadt. Det kallas för den holländska staden. En helt underbar stad med en fantastisk camping som heter Wormbils ställplats Am Halvmån. En av de bättre jag varit på faktiskt. Och byn, den är väldigt farmig. Och när vi kom dit var det blomstermässa. Det blev ännu trevligare. En fantastiskt trevlig stad som jag verkligen rekommenderar. Det finns även ett par riktigt bra restauranger som vi trillar på där. Och det bästa är de här kanalerna. Det är där Holland kommer in. Det är kanaler runt hela byn. Och en liten båttur som man verkligen gör när man åker dit. Wow, wow. Och åter hemma i Svedala. Då bär det väg till Nogersund i Blekinge den 11 juli. En riktig högsommardag och riktigt svensk sommarresa får jag lov att säga. Det ligger fantastiskt fint vid havet på ena sidan och bukten på andra sidan. Bukten in mot Nogersund. Där har ni bukten. Där står bilarna och där står en häft igen. Och där borta står Elliot. En riktigt bra ställplats. Och en av våra favoriter i Sverige faktiskt. Och Nogersund, det gillar jag verkligen. Men det kan blåsa där. Var beredda på det. Och från den här söta hamnen går där båtar ut till helt underbara Hanö. Så självklart tog vi en sån båt över. Det var inte den på bilden dock. Lite större båt. Utsikten när man kör ut över ställplatsen i Nogersunds hamn. Och där står Elliot och hälsar på oss. Här doftar det nästan hav. Det är helt fantastiskt. Ingen blåst, 25-28 grader varmt. Det är då livet är som bäst. Här är vi då framme. Hamnen är nog på Hanö. En riktig sommarö. Det blir inte många på den här, kanske. Det är väl ett 50-tal. Men de har en restaurang som bara öppnar sommaren. Det är så fantastiskt. Här är fisktacos som kostar 120 kronor bara. Och en fantastisk tonfisk och god öl och goda viner. Fantastiskt prisad mat. Alltså det var wow. Det var att resa bara det. Du kolla utsikten. Är det Hawaii? Är det Bermuda? Nej, det är Hanö i Blekinge. I say no more. Det var underbart. Och då händer igen på en båt på väg ner till Tyskland. Den här gången är nätabåten Nils Dacke. Vi tar ner. Och då hamnar vi som sagt i Tyskland. Ja. Här är vi då i Erfurt i Thüringen. Den 15 juli drar vi iväg. Jag, Vesna och polaren Patrik. Kolla, där har vi det roliga. Erfurt är en stad ni inte får missa. Helt fantastisk. Det är både medeltid, det är 1700-tal, 1800-tal, 1900-tal, 2000-tal. Det är blandad bebyggelse. Klarar sig bra från kriget tydligen. Spårvagnar, lätt att ta sig runt där. Spårvagn ifrån ställplatsen in i centrum. Och kolla här. Fantastiskt. Krämerbrycke. Handlarbron. Detta är verkligen njutning för själ. Och då kör jag vidare. Och var hamnar vi då? Jo, vi hamnar i Bayern, i Bamberg, i Franken. 17 juli kommer dit. Fantastisk camping och en fantastisk stad Bamberg. Jag har varit ett par gånger nu. Här var det 32 grader så väldigt varmt. Men kolla, och deras öl, rökölen, det rökölens hemstad, Schenkela, wow. Är det en stad vi kommer att återkomma till. Och då kör vi vidare norrut till Halmar i Wolfenbüttel uppe i Niedersachsen ett par dagar senare. Det var ett fantastiskt slott. Och det mesta av slottet är faktiskt gjort av trä. Det är helt fantastiskt, det är korsvirkeshus och det, ja. Och givetvis ska man käka gott även här. Kolla, brötchen. Och vackert det där. Jag tror det här kallas Lilla Venedig detta också. Många städer har Lilla Venedig eller Lilla Holland.
Vackert, vackert. Och så lite middag på det. En god burgare med sötpotatispommes. Det får du kan jag också. Även nu i en liten by som heter Gister. En bit från norr om Laborg. Och jättetrevlig camping som ligger vid en liten badsjö. Freisight World Gister tror jag heter, liknande. Och direkt i vattnet, kolla, har vi restaurangen, småbåtshamnen. Detta är bara så jädra fint alltså. Kolla spegelbilden. Och tillbaka till vår husbil som nästan fri camping. Det är en enorm camping med valfria platser. Wow. Så, då var det dags för en ny resa. Varit hemma en vecka nu, det får räcka. Men vi stannar i Sverige den här gången. Vi siktar in oss på Karlshamn ett par dagar. Så häng med oss på det här äventyret. Vi befinner oss just nu utanför Klippan. Och så är vi framme vid campingen i Karlshamn. Campingen som heter Kulleviks camping. Och en riktigt, riktigt charmig camping. Så gott om plats, fräscht, ligger precis bredvid en sjö där man kan bada. Och på tal om bada, när man promenerar in till Karlshamn så går man längs vattnet och kolla. Skärgården är ute i Blekinge. 25 grader varmt, utsikten, wow. Och så har vi då emigrantstatyn eller utvandrarmonumentet med Karl Oskar och Kristina. Ni vet William Obergs fantastiska serie om utvandrarna. Wow. På kvällen hämtade mat från lokala fiskstället här i byn. Det var lite lax och det var sill och det var rökta räkor och det var inlagda räkor och det var bara gott. Life is good. Vi kör vidare. Upp mot nordöstra Skåne hamnar vi i Tydingesjön. En riktigt trevlig camping. En campingmodell Anodasomal. En gammal klassisk camping med dansebana och så vidare. Det går också vid en sjö. En riktigt härlig badsjö. Jag dobbar faktiskt fötterna. Det var riktigt härligt. Här har de ofta fester och motorcykeltävlingar, motorcykelbevisningar och liknande. Härligt ställe, härligt ställe. Och vet ni vad? Vi är på väg för sjätte gången den här säsongen till Tyskland. Och här står vi. Trelleborgs hamn. Vanliga 23.30-båten. Vaknar upp 6.00 i morgon och kör ner genom Tyskland 6.30. Då är vi framme vid kanotklubben. Och det är charmigt som attan. Litet, enkelt, familjedrivet ställe. Eller till och med föreningen som driver det minst. Lokala kanotföreningen. Varje by har en kanotförening längs floderna. Det är väldigt populärt. Märsiger Brauhaus. Lokal öl. Som alla börjar i princip har i Tyskland. Nästan till. Jättespännande. Pröva den här ölen. Helles. Det är alltså en vanlig ljus lager med skum på. Sar. Underbart. Å andra sidan kulen här borta ligger då byn Mettlar. Så, är vi uppklädda och tjusiga. Och ska på bröllopsfest. Det är aningen varmt. Det var uppklädda vi ska säga. Det är runt 30-32 grader. Lördag efter bröllopsfesten. Så låter jag lite hes och beror på att jag sjönk så mycket natt. Och nu befinner vi oss i Mettlar. Varför gör vi då det? Jo, igår när vi körde för campingen körde vi igenom en liten tunnel precis utanför campingen. Och vi trodde att vi hade kört där tidigare. Hade vi inte. Det visste sig att vår bil var 3 cm för hög. Så det skedde en liten olycka. Så här är han på taket. Och du drar ner det, blir det prenumerant på manskautsbild.se. Tack. Där kommer jag i alla fall duka till vi kommer hem. Det kan bli regn eller regnskurar på måndag, tisdag. Och skurar har du. Är det inte kul att ha hål i taket? Så ja, då är vi framme. Campingen. Direkt vid Mösel. Det ska bli spännande. Helgen här. Slappa efter gårdagens äventyr med krocken och ett bröllop på det. Så, klockan är 6, det är lördag kväll, det är party, eller så. Nu lämnar vi Schweiz och går över floden Mosel. Jajamän. Så på andra sidan har vi en by som heter Longwisch.
dumt namn. Long ish. I alla fall, de har en vinfest som börjar kväll klockan 6. Satsar ut på en vinfest i Tyskland. Trång, mycket ljud. Glada människor, onyktra människor. Väldigt många tyskar. Nu har jag tänkt ta mig igenom det här området här framme för att köpa någonting nytt att dricka. Festen tar sig. Då är vindcheckar klara. Nu ska man kunna köra igenom bommen här. Bara genom att de läser av nummerskylten. Det blir lite grann spännande hur det ska gå. Då är den lilla byn Sassenberg i norren Västfalen. Byn som Gud glömde på sig. Ja, det är en helt OK-by. Där är kyrka och sånt där inne och lite gamla byggnader. Men framförallt en otroligt charmig liten badsjö mitt i alltihopa. Med restauranger och barer och riktigt trevlig sommarstad. Och knappt en månad senare bär det väg igen. Mot Tyskland, till Rendsburg och till Hamburg den här gången. En redigt god resa. Då är vi framme vid ställplatsen. Och då ska vi leta reda på plats nummer 8. Så, framme vid åklåsarna och sen ska bilen upp. Det var äntligen dags att komma fram ölen. Det är en öl på Fräulein Möls Pilsner. Och Helles är det. Fräulein Möls Helles. En imponerande tingest. Har du järnvägsspår där uppe? Sen har man någon hängkorg under som man kan ta sig över Kielkanalen som egentligen heter Nordostkanal. Väldigt häftigt. Över Kielkanalen, eller Nordostkanal som det heter. Med Vestna vid ratten kör vi vidare mot hennes gamla hemstad, Hamburg. Helt underbara Hamburg. Här kommer vi. För de här stället att det var bokbart. Nackten är att det är en liten bit in till byn, Hamburg. Fördelen är trots allt att det går en buss och ett tåg som kommer in av en halvtimme, 40 minuter. Och där står då Elliot och frun. Så häng på. Ledigt. Så, precis spetsen på ön där Elbe delar sig. Så en leuchtturm, Bundhäuserspitze. Som ni ser, hur det här nere. Jag får ta mitt ansvar som videofilmare att klättra upp från den branta trappan. Det är extremt brant för sig och känns inte helt stabil. Men jag kommer ihåg med en mindre stabil Bengtsson. Så. Men jag lyckades. En bedrift, ska ni veta. Vi är på Hauptbahnhof, men vi ska köra vidare. Vi ska bort mot St. Pauli och Reeperbahn. Och så är vi framme. Reeperbahn, Hamburg. Ska vi göra oss rätt på Vienne. Sexhausen var inte riktigt skulle. Vi ska upp till St. Pauli. Och målet är Erikas Eck, ett av de bästa knajperna i Hamburg. Öppet från klockan 17 till 14. Ni har rätt. 17 till 14, stängt 3 timmar på eftermiddagen bara. Ett ställe som är så genuin så det luktar Hamburg. Det är så underbart. Och dessutom både billigt och gott och trevligt. Bästa snittslarna i Hamburg enligt många recensioner. Jag håller med, det var gott. Ska ni njuta, eller här man ska njuta? I St. Pauli. Kolla. Det är snissel deluxe. Och en hustru deluxe. Och årets sista resa gick till Bengt Jörklunga för att hämta hem vår nya Knausvansation. Den har nu idag gått 15 mil. Ja, det har inte gått mer. För det blir inga fler resor för oss. Vi hade tänkt resa september och oktober. Men det så blev det inte. För vår underbara lilla krisen nämligen. Som ni säger här. Mimmi blev sjuk, allvarligt sjuk.
gick inte lämna henne hemma med grannar och vänner, utan vi fick stanna hemma hela hösten. Hon är bättre, men idag blir hon sämre igen. Ska till veterinären imorgon. Vi får se vad som händer på er. Tack för att ni kunde ha filmen. Ett nytt spännande år på väg. Ha det allra bäst. Adjö!